Hej! Idag tänkte jag tipsa om en fackbok som finns på vuxenavdelningen och i appen Biblio. Boken heter Att lura åldrandet, hälsohetsen som jagar oss ända in i döden. Den är skriven av Barbara Ehrenreich. Boken innehåller många roliga och tankeväckande essäer som handlar om olika myter runt begreppet den hälsosamma kroppen och vad ny forskning egentligen säger om vår kropp och dess svekfulla celler. Och om hur hälsoindustrins expansiva tillväxt påverkat synen på hälsa. Det här är alltså en bok för dig som är intresserad av frågor som handlar om samhälle, ekonomi och sambandet mellan klass och hälsa.